Du vet du är från Önnes när du känner någon som är djävulsk och fortäller historia. Du vet du är från Önnes när du blir i Facebookgruppen med över 1700 medlemmar i åldern 12-80 år som delar sina minnen om uppväxten på denna platsen. Och när jag blev med i den gruppen, vi lagt till där i fjol i juli, då började jag bli så glad och jag kosade mig med att läsa det som jag såg där från alla folkarna och delte minnen själv. Och tänkte att det här måste vi samla i bok. Det handlar om identitet och hemfölelse. Och jag spurte Beate och sa ja med en gång. Och den boken kom ut i fjol i november. Och det är så mycket artig här, men jag har valt ut lite. Du vet du är från Önnes. När du har fått ett tak efter dig på tur hem från jobb, så må Tove Rekdal här delte. Du vet du är från Önnes. När du blir kallt för dig kämpekvita, och det är ett komplimang. Som hos Siv Lind delte med oss. Och du vet du är från Önnes när du har lodat upp och ner Storgata. Från Bauten till Skjell. 10 000 gånger. Och sett på de samma jenten som gick upp och ner Storgata. Igår, dagen för där och dagen för där. Och det har varit väldigt artigt att laga den här boken. Och det var ren lycka, Beate. Är du hungrig? Är du hungrig också? Jag har lyst på den baksidan. Ta väg på den. Varsågod. Lite till, Beate. Kör det. För 100 år sedan så kom min bestemor som heter Sofie Kristine till Hønes. Där ska hon gifte sig med Olav Lundsen. De måste resa med häst och vagn till Dvärberg. Och med sig hade de faren hennes ifrån Bø. Och hon fick i bröllopsgave en ku. För jenter för 100 år sedan så var den största lycka på jord. Det var att äga ett såpestycke. Och det kan vi förstå utifrån hur tungvint det var både att vaska sig själv och vaska kläderna. Och inte hade de något utvalg heller. På Andøya är vi så heldiga att vi har vårt eget alveland som lagar såpe med vidunderliga dufter till oss. Och nu ska dere få höra ett dikt om ren lycka. Lukta nådde näsen för du lyftade upp såpestycket. Med dufta näsen var utkänt med de pirra fantasien. Sänkte dig in i dagdrömmar medan du spann söta historia utan begynnelse och slut. Såpestycket lukta känt och främmet på samma tid. Glatt, skummandes och brusandes nytt. Hverdagslykke. Lycka.